Nej, men är man på väg till Sovjet, då kan man ju inte ha på sig de här kläderna. Men hur kommer man dit? Det kan vara så enkelt att man kan göra så här. Du vill nog ta ner det kanske. We got an alert from one of our... Man kör på level då? Ja, jag kör på hard i alla fall, minst. Eller ska vi köra challenge? Kör challenge. Ja. Ja. Vad kan hända? Nej, inte mycket. Okej. You'll need to eliminate the Black Tusk. Once you secure the site, I'll send a team to retrieve the supplies. Ja, vet du vad jag glömde? Nej. Det blir ju specialisation. Vad har du för något nu då? Gunner. Gunner. Ja, men det är väl bra att vi har olika i för sig. They reported the Black Tusk are scavenging supplies from the National Zoo. You need to stop them from taking those supplies. Ja, där är jag några. Jag har inget F, skriver Buelito. Alpha team. Ja. Stop fucking around and take them out. Till hon. Promotion. There's something's off. I don't like this. Ja, en stor kill också. Det känns som varje grupp har hundar med sig. Oh, special ammo. Mr. Buey. Ja, just det. Han är en buss. Är du beredd? Här kommer nog många. Vi kör här. Morgon. Och så har man hund.
fucking stor gubbling. Lång räckvidd den här MP-pulsen. Tog du fett så? Ja, ja. Gå och hälsa på valen. Vem är det då? Som du ber mig hjälpa? Ber vadå? Dark, kan du inte hjälpa? Du är fyllt och lite. Ja, ja. Nej, men så har man ju... Ja, ja, verkligen. Min automoderator har stoppat ett meddelande från honom. Skriver han fula saker? Han bara lökar ju, det är ju allt jobb. Fan menar han med det? Ja. Nu sätter ett kalusser, för vi ska kalla honom för A-hole. Men ni måste släppa en ljudbok. Har han druckit eller? Ska vi se. Ja, oh, just det. Ja. Bra då, tummen upp.
Aj, det där var rätt. Åh, oh, fan. Ja. Oh. Det var det. Damn, how the hell did they get that set up? Careful, agent. Oj, det är sådär. Det är mörkt någonstans, ja? Inte stå still så jag kan döda dig. Nej, men de fick mig. Agent down. Åh, jäkla då. Nej, också. Jag får tänka om lite grann, tror jag. Vem, alltså... Hallå, ha. Kom hit och gör bättre själv. Precis. Jävla rövskägg. Ja, men jag måste ha bättre kläder på mig. Jag ser inte var de skickade grejen ifrån. Sådär, nu syns jag inte. Måste vara rörelse här. Så kan det vara. Du kan inte mockas. Han försöker. Be careful, agent. Det var deras lilla robothund, va? Som skjutsar för granaterna. Exakt. Upp. Aj. Jag fick jag vatten på mitt kuvert. Och så har man hund såklart. Ja. Fick skjuta hunden också. Nej, men inte. Men var kommer granaten ifrån? Jag vet inte. Aggressivt i alla fall. Aj. Kan man skjuta hit också? Ja. Så blir det straff alltså. Men sluta skjuta på mig. Nej då. Okej, konstant rörelse är det som gäller. Stora gulingen är nere. En prickskytte är kvar. På tornet där. Och så kommer en till stor gul där. Så, prickskytten är borta.
Da har hon fick mig. Agent incapacitated. Nick, kommer. Du är långt bort. Jag plockar Mårten som var. Ja, det kommer mer. Oj. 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 Nej, han inte rövarvar med mig. Nej. Vilken skit! Ja, det tog ju challenging av någon anledning. Ja. Uh-huh. Aha. Den ska jag ta. Bra med. Jag ska väck. Skyddar ändå. Hur står Mårten nere? Jag ber vet att de stora gula. Han blir arg på mig. Så han står för ett tag. Han har lagat den. Och ner då. Nej. Så. Andra bort där nere. Ouch, den där kändes då. Fick en missil i nyllet. Och en hund. Jag förklammade skit. Det är stora jävla saker. Hunden. Ja. Den står kvar och så hade det varit skydd på honom. Helvete. Ser ut på honom. Vad fan är du då? Var inte du... Gunner, jag borde få ammo. Där fick jag. Right side, you're proving the Black Tusk doesn't hold a candle to the division. Go show them what good communication and teamwork can accomplish. Ah, det där var ingen kul. Ja, det där var lite jobbigt.
going to come up then. There's a needle, bro. I'm not on steel. Outs by playable area, jag märker den. Jag fastnat. Fastnat? Ja, gå bort en bit och ta fas över mot dig. Går det nu eller? Så. Vad låg det där uppe då? Nu måste vi titta på. Åh, skräp. Vi ska kolla. Det var inte du någon. En bugg alltså. Jo då. Jag kände mig lite som att jag har ingen F. Som jag har plockat allt jag kan plocka. Jag borde ha en voice. You're right. Jag är inte helt övertygad om det. Åh, här är en Black Task-lådan då, nyckel. Jag har slut på nycklar. Här uppe i trappan. Var? Jag har så mycket Black Task så det är lugnt. 26 stycken. Och så öppnar du med en låda med 498 saker. Ja, jag vet. Vad som har hänt? Ja, nu ska vi till krokodilpitten. Ja, det här kan bli intressant. Nej. Inventory full, ja just det. Vända. Jag vill fortfarande ha en bättre assault rifle. Nu kör vi. Ja, du hörde skålen. Jag tar min sockerdricka och skålar. Nej, jag dricker om. Supplies. Men du har inga assholes här då? Kanske inte likadant då? Jo då. Man kan inte ha några stora då? Rök och grejer. Aha. Survive the ambush. Ja, det var ju precis det jag ville höra. Åh, de börjar med en hund. Bakom oss, bakom oss. Ja, vad roligt. Åh, oh, jäklar, någon sköt på mig samtidigt. Prepare for fast forward. Nej. Ja. Virre och bira, oh, det hade varit trevligt. Kan du kasta din healing mojäng hit? Mm. Det är inte. Är inte den som snurrar efter dig? Nej! Tack. Nu har skjutit på den här jävla hunden. Den tar ingen skada. Jag tror att den var...
osårbar när den hade blivit chockad. Ja, nu kommer det bakifrån och framifrån. Jag gör en nere för räkning. Agent down. Agent killed. Jaha, det kom en gubbling och en hund. Agent down. Han tog med hundjäveln. Ah, finns det ingenstans att gömma sig? Nej. Men nu vet vi vilken ordning det kommer ifrån. Bakifrån och framifrån, jo jag tackar. For it. Okej, okay, nu är det så här då. Minigun fram. Eller ska jag prova att köra med skölden kanske? Nej. Var kom den första hunden någonstans? På den sidan du kollar på nu. Smuta på dig din jävel. Vi tar hunden först då. Ja. Kommer från det då. Ja, fläck. Fats. Fats är borta. Jaha, då är det slut. Vad är det med? Ja, det borde vara åldersbegränsen på det. Ja, och sen han skriver Perv Johan, då blev det att min automoderator tyckte att det här verkar inte vara ett lämpligt ord att lämna ut. Jag tror att du har en sån för. Jag ska se vad han skickade till mig. Nej, det vill jag inte veta. Jag har många missiler kvar. Så det är intressant att se hur den här invaded på slutet. Ja. Mm. Det kan bli kul. Check the control room behind the aviary. The Black Tusk would work smarter, not harder, and use the existing infrastructure. Hopefully, you can bypass their security systems from there. Mm-hmm. Boom. Vålig också. Lite ammo eller vad? Du är ju gunner, vi får ju ammo hela tiden. Det är så himla bra.
rövers. De har en hund med sig. Och en volley. It's a portable device here. Where's my daughter? Ma'am, step away from the fence. Just tell me where she is, please. What's her name? Shaw, Savannah Shaw. Shaw? She's in the morgue. No, that can't be true. Look, I'm sorry. I kill you. Surely. But you need to get back. Upp, där kommer du. Aj, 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 nu är det ont, så. De har en vård med sig. Jaga gulingen, gör det. Ännu mer. Upp! Så springer jag in med honom. Jävligt illa skjutet. Skyddsplåt, jajamän. Nu var mycket roligt. Ja, jag låtsas att jag är med på voice och snacka för fullt här. Det är bra. Lonely. Jag slår upp till på det här. Men vad fan gjorde du då? Fan, jag löt det. Vad gjorde du nu? Nej, Micke. Men det här var... Generator! Ah. Tango foot, ja. Ja, ah, de har en leksak också. Jaha, den där har jag kan ha hur mycket... Han gick inte skjuta sönder. Ja, det var ju schysst. Jaha. Du, nej, men den störde ganska mycket. Och du skjuter som generatorerna.
bomba. Där har du någon namngiven också. Bravo Team Leader. Oj! Är någon hundjävel någonstans också? Eller prick. Skjuter med ryggen här. Bra. Så, bravo ledaren nu då. Den går ner. Du borde äta, Dark. Nej. Vill han äta mig? Alltså, hur många... De har fått grupprabatt på alla hundar, tror jag. Nej. Försök inte. Men då räddrönar jag till här. Kommer kvar. Hunden är borta. Nej, vi ska inte spela Warface. Jag hade behövt dricka många romare. Om du ska spela Warface. Just det, vi har inte kommit till med demoner eller något. Access granted. That should do it. Head down to the bamboo forest agent. This is probably a trap, but you're ready for it. Okay. Är det nytt? Är det nytt? Jaha. Jag provar att öppna dörren istället. Finns en dörr? Ja. Fast det ligger bara saker här. Skända, assault rifle. Nej. Såg en giraff. Ja, får du kämpa lite. Ja, lugnt. Nu tog den framför näsan då. Jaha, här kommer det hundar och grejer sen. Micke vågar inte spela. Har du någon kill, Johan? Nej, jag tror inte det. Micke vågar inte spela. Micke.
behöver inte, jag bara skadeskjuter dem tillräckligt så att Jocke kan döda dem. That's good enough for me. We can still do this! Gamma team, don't back down! Det här var annorlunda, ja. Mm. Men då, du gör några anfall. Kills, kills, kills. Oops. Oh, you want flag. Vilken virre av nu till Johan. Polsk ett år. Fy vad illa. Ricky Plantation. Så jag hoppas inte jag måste hämta flippa idag. They're being pretty reckless trying to beat each other for that promotion. And you might be able to take advantage of that. Jaha, det där var en sån. Nej. Vad har de den enheten då som styr den? Big Mother. Där ningar då. Så, stora gulningar nere. Men vad fan så var den där? Kommer du biljärn där inne? Ajajaj, det blir där skett då. Så. Ah! Det här går ju sådär. Jag såg inte vart enheten till den där kanonen var. Är detta Apex? Ska nog ta det lugnt med virrönden. Fan, skjut igenom mig igen. I'm at. An agent needs assistance. Han skjuter mig genom väggen. Genom väggen. Ska man se någonting då? Med kablar eller något? Nej, jag ser ingen. Agent, deceased. Det var en till jävla kulspruta. Jag tror det var en... En generator. Mhm. En till alltså. Agent down. Agent down. Men såg du vart den var någonstans? Nej. Det står med ännu mer. Ja, så lite stolen. Jag såg, men jag säger inte. Där på höger sida då. Där blinkar något. Jag går, jag springer bort och kollar. Ja, där har vi en.
på. Vålig där uppe. Den tar du hand om, eller? Jag tar hand om raketen. Hunden bort till sidan tog jag. Visa dig. Ringer han? Men fan, hur mycket du kan inte ringa nu? Äh! Jag håller på att dö här. Du får komma upp och hjälpa mig här nu. Vad gör du där uppe? Jag sköt missilen i stolpen alldeles framför mig. Får du hoppa in istället, Mikey? Come with us. Receiving a BJ, then okay. Vad fan är han? Ser han? Ser han någon där? Så bakom någonstans. Ja, precis. Nej, han når ju mig här. Agent down. Bra. Jag kommer upp när du redan har någon. Snappa upp lite nu för fan, boys. Ja, ja. Snap up. Stor guling. Och en hund, vilken förvåning. Stora gulingar nere. Okay. Där står det bra här. Var är fågeln? Kvitt eller kvitt. Den lät som en rovfågel. Okej.
Hund. Hund. Hey, du ska inte reviva några. Nej. Det kan inte gå och stoppa dem från att sända drönarna när hunden exploderar. Fast man kallar tillbaka dem så bara... Nej. Det är nog roligt här. Men när ska... Load rating på grejen också. Fattar inte. Jaha, hur går det här då? Sitter du och skriver till honom nu? Mm. En öl till, be right back right. BRB. Papegoja. Mm. Jag sköt ner den. Såklart du gjorde. Nu ska väl inte komma en hund i alla fall. Kör. Perfekt. Du kan inte ringa mig på Discord. Jag kommer inte svara i alla fall om man säger så. Hopp. Jaså. Du hittar grejer där. Nja, en stod en hund bakom dörren. Nya kartor för oss nu. Här har vi varit fast där nere. Vi står i turrets. Ja, hejsan. Den är mjuk. Okej. Okay. Jag hittar lite ammo och nu explosiv ammo från incendiary. De här explosiva drönarna. Nej! Destroy mortar. Aj, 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 aj. En C4.
sluta skjut på mig. Jag har inte gjort dig speciellt mycket. Jag kommer in nu. Ja, kom. Så välkommen. Ja, men varför kommer alla här för? Vital signs critical. Nej, nu fick man. Så du kan krypa till mig och slippa det stora i kulsprutan. 568 gig updates. Ser du? Ja, det är mycket som säger det. Vad sa? 568 gigabyte updates, det tvekar jag på. Mm-hmm. Härlig bland. Ja, men här kan du sluta dyka upp bakom mig. Hitta den ena. Den fällde in luckor. Vad fan är det där? Det har jag aldrig sett i det. Survive. Fick du ändå, eller? Ändå. Man får väl tolka det så. Neutralize Delta Team Leader. Destroy the Jammer. Mm-hmm. Den är där framme. Survive the attack. This is going to be interesting. Ja, men det har stått ganska länge nu. Kom en till, Marta. Samma. Stäng på den. Oh, kolla, han är på vägen. Ja. Gömt. Helt otroligt. Come on, Mikey. Aj, vad lite skönt det där var. Nu är det tegård med din vajt. Jag ska se vad du får. Oj, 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 det går inte att invita dig, Micke. Nej, du måste komma ut från mission och ta nästa. Du måste vara level 30. Tror du? Ja. Ja, för det här, ja. Just det. Ja. Vi kommer.
Let's still fight. There's one. Three to ring today. Easy. Good work, Agent. The Black Tusk recruiting program is pretty competitive. I think they're getting more desperate, which only makes them more dangerous. Proficiency? Oh, no. Vi var ganska jämn. Ja, du har mycket mer kills som jag har. Jag har revivat det 9 gånger. Mm, 9? Ja. Nej, det är fel på den där statistiken. Hur fan går man upp då? Det är inte nätt. Så kommer en helikopter och grejer. Måste vi titta på det. Ja. Det var väldigt likt, om man tänker på skador vi gjorde. Det var väldigt nära. Aha. You are no longer in a group.